2227 eller 2205. En jacka kostade 800 kronor i kronor. Idag säljs den med 30% rabatt. Hur stor är rabatten i kronor? Vad är det nya priset? Så vi räknar här nu då, 100% motsvarar, hur mycket kostar det? 800 kronor. Så 10% av den, om det är bara 10% rabatt, så dividerar det med 10. Det här har vi gjort redan, så har vi 80 kronor. Om det är 30% rabatt, så har vi 80 multiplicerar med 30. Nej, med 3. Förlåt. Varför det? Därför multiplicerar med 3 där. Så vi multiplicerar med 3 också. Så har vi 240 kronor. Så rabatten är 240 kronor. Nya priset, nya värde, är 800 kronor. Så tar jag med 240 kronor. Så blir det 0. Och sen 10, 6, 7, 560 kronor. Rabatt är det nya priset. Vill ni räkna det på annat sätt så tar vi förändringsfaktor som är 100 procent, så tar det här med 30%. Det här är rabatt. Så har vi 0,70. Eller 70% först. 70% först. Och där vi 0,70 i decimal för. Så nya priset, nytt värde här. Vi multiplicerar den förändringsfaktor 0,70. Multiplicerar med 8 värdet som är 800 kronor. Så 8 gånger 7 är 54. Sen blir det 2 nollor. Vi har en decimal där. Så sätter vi en där. Så 540 kronor. Där. Kan ta bort den så skriver ni kronor om ni vill. Hur mycket rabatten då? Så har vi. Nej, 540. 560. 8 gånger. Nej, 560. Det var fel. Den här var fel. 560 är det. Den rabatten då. Rabatt. Blir det. 800. Så tar vi 560. Så 0. 10 där. 4. Sen 6. Är 7. 240 kronor. Man kan göra på det sättet. Och sen svarar ni här. A är 240 kronor. B 560 kronor.